tänker sig med ord som från Köge. Jag hade en fin start utifrån 208. Ja, nu ska vi se när jag kommer in där. Det är Vilja Lindström från Malmö. 31 följd ifrån Marcus Emil Olsson. Men det är Malmö topp in på näst sista raka. På en tredje plats hittar vi Mark Edebo från Kungsbacka. Men han blir attackerad. Ah, det var tufft.